Hej! Vi här på Norrtälje stadsbibliotek har valt att fira världsbokdagen genom att bjuda på en stafettläsning. Vi har valt novellen Dörrplåten av Hasse Zetterström. Och den går ungefär så här. Konsul Henrik Fredman var en helt vanlig konsul och människa. På den tiden han var en enkel handlare var han nästan ännu vanligare. Till denna vanliga människa hörde som en medaljong till en kedja, som ett frimärke till ett brev, en vit emaljerad namnplåt på dörren, med namnet tryckt i blåa, stora, klumpiga bokstäver. En namnplåt som kunde passa en handlare, men inte en konsul. Och kanske ännu mindre en konsulinna. Fru Fredman avskydde denna namnplåt, som på ett synligt ofördelaktigt sätt skilde sig från de andra plåtarna i huset. De var alla av mässing och på dem så stod det inte som på den här något förnamn utan bara till namnet rätt och slätt. Sånt är ju fint. Fru Fredman talade ofta med sin man om att beställa en annan dörrplåt, men Fredman svarade undvikande. Han tyckte om den gamla namnplåten. Han var ingen modern snobb, han var en enkel och naturlig människa med både för- och tillnamn på en vit enkel emaljerad plåtskylt. Men vad ska folk tänka som kommer hit, sa fru Fredman. Vad ska de tro? Det är ju bara tarvligt folk som har vita emaljskyltar utom på köksgången, ingången, till där kan de ju passa. Fredman lät skylten vara. Och så led det mot jul. Och då en dag gick fru Fredman i en fin järnhandel och beställde en mässingskylt. Som det ska vara, med bara tillnamnet Fredman, tryckt i svart fördjupning. Och så alldeles fyrkantig, inte oval som de gamla vita emaljskylten. Och så börjar historien. Dagen före julafton var konsul Fredman borta på middag. En konsul har stora förpliktelser i umgängeslivet. Fru Fredman satt ensam hemma och ordnade med julklapparna. Så ringde det på dörren och då fru Fredman öppnade var där ett bud med den nya namnplåten. Fru Fredman tog upp paketet och blev glad, till just så skulle en namnplåt se ut. Det var precis som alla de andra i huset, bara nyare och finare. Han får den i julklapp, tänkte fru Fredman. Jag har betalat den med egna pengar och jag sett upp den redan ikväll, så är det gjort. Fru Fredman, som var en händig kvinna, fick tag i en skruvmejsel, skruvade bort den gamla skylten och satte fast den nya. De gamla skruvarna passade precis. Fru Fredman såg på sitt verk och drog en suck av glädje och lättnad. Äntligen var man då av med det gamla åbäket. Varje människa är sin egen annons, brukade Fredman säga. Och däri ingår väl också att man har en värdig namnplåt på dörren. Så blev det sent och så gick fru Fredman till sängs. Och så somnade hon i lyckligt medvetande av att ha utfört en god och vacker gärning. Klockan precis 14 minuter över 2 på natten kom konsul Fredman hem. Han kom i bil, betalade chauffören och öppnade porten. Så steg han in i förstugan, knäppte upp rocken för att andas lite lättare och steg upp för trapporna. Han gick en trappa. Han gick två och han gick den tredje. Där stannade han, tog upp nyckelknippan och tittade av gammal vana åt det håll där hans vita emaljskylt brukade lysa emot honom i mörkret. Där lyste ingenting. Där fanns ingen skylt. Jag har gått en trappa för högt, tänkte Fredman. Sånt kan hända. Det har hänt andra och det har till och med hänt mig. Man är ju lite trött och lite tankspridd så här dags på natten. Fredman vände och gick ner en trappa. Där stannade han. Men där fanns heller ingen vit emaljskylt. Besynnerligt, tänkte Fredman. Och så förbannade han världen som inte bestod trappljus om nätterna och sig själv som inte hade tändstickor. Så fortsatte han att tänka.
Jag har naturligtvis gått en trappa för lågt istället för högt. Jag måste gå upp två trappor till. Fredman gick upp två trappor till. Nu var han i fjärde våningen. Men där fanns heller ingen vit emaljskylt. Fredman lutade sig mot försteväggen, slöt ögonen och kände sitt hjärta klappa lite för oroligt. Detta är mycket besynnerligt, tänkte han. Skulle jag möjligen ha gått upp i ett galet hus? Men jag känner ju igen alltsammans, åtminstone det jag ser. Och jag har ju inte druckit, inte så mycket. Jag ska övertyga mig om saken. Jag går ner igen. Fredman gick ned för de fyra trapporna, passerade nedre förstugan och steg ut genom porten. Nu var han på gatan. Visst var det hans hus. Han såg det mycket väl. Han hade bott här i 6 år. Det fanns inga tvivel. Fredman stod färdig att återstiga in i porten då en förfärlig tanke slog honom. Tänk om han drömde, om han gick i sömnen, om allt sammans var overkligt. Allt det som levde och rörde sig omkring honom. Vid sådana fall kan det hända att allting stämmer och är riktigt. Allt utom någon enda liten detalj. Namnplåten var en sådan detalj. Den hade fallit bort som ett klipp i en film. Jag går i sömnen, tänkte Fredman. Eller? Han blev verkligen rädd. Jag är död och går igen. Jag har kanske varit död i flera år. Och någon annan har flyttat in i min våning. Och därför sitter där inte min gamla emaljerade vita namnplåt. Där sitter en annan. Jag är död och begraven och andra människor bor i min våning och har tagit bort min namnplåt. Fredman började gå helt sakta framåt gatan. Plötsligt mötte han en poliskonstapel, en riktig, levande poliskonstapel. Fredman fick en idé, gick fram till konstapeln, lyfte sin hatt och sa med en levande människas röst: "Förlåt konstapeln. Var ligger nummer 35 på den här gatan?" "Där borta," sa konstapeln. "Andra huset från hörnet." "Tack," sa Fredman. Och så vände han och gick tillbaka till det hus där han i livstiden bott som konsul och före detta handlande. Försiktigt öppnade han porten och steg in. Allting var sig likt som nyss och under alla de 6 åren. Fredman gick igenom förstugan och steg upp för första trappan. Han stod stilla på översta trappsteget. Där rätt fram bodde kaptenen och där till vänster bodde doktorn. Han kände dem båda. Han hade hälsat på kaptenen igår morse. Det var som för 100 år sedan och kanske det också var det. Fredman gick ännu en trappa. Detta är 2 trappor upp, tänkte han. Där bor änkefru Tabell med sin dotter. Hon är i posten och har rött hår. Och där till vänster bor direktören. Han har grammofon. Jag hör den upp till mig, upp till mig, upp till mig. Det är 1 trappa till. Fredman gick den 3:e trappan, sakta och långsamt. I mitten stannade han och drog andan, men bara ett ögonblick för att inte bli förvirrad och kolla bort sig med räkningen av trapporna. Så fortsatte han och kom upp i förstugan, sin egen förstuga. Han smög sig sakta fram och kände på dörren där plåten suttit. Där satt en annan, en fyrkantig, inte hans gamla ovala. Det är slut med mig, tänkte Fredman. Absolut slut. Och så vände han och gick ner för alla trapporna, ut genom porten och ut på gatan. Det hade börjat regna. Fredman fällde upp kragen och gick tvärs över gatan in i en liten plantering som låg där mitt över. Där sjönk han ner på en soffa och försökte ordna tankarna i sin förvirrade hjärna. Då han suttit en stund så hörde han en röst som talade. En mans röst. Han såg upp och fann att rösten kom från en telefonkiosk. Och där stod en herre och telefonerade. En glad och räddande tanke steg upp hos Fredman. Han skulle telefonera hem, tala med sin hustru och be henne komma ner och öppna för honom.
och så skulle hon följa med honom upp. Men skulle han säga allt som det var? Nej, det vore bara att skrämma henne. Han skulle bara säga att han hade glömt portnyckeln. Det gick ju bra. Mannen i telefonkiosken slutade sitt samtal och Fredman intog hans plats. Begärde sitt nummer och hittade verkligen 2 10-öringar, lade dem i bössan och väntade med oro och spänning på svar. Och slutligen kom det. Det var fru Fredman. Konsuln gjorde sin röst så lugn och klar och dessutom så vänlig som möjligt. Talade om portnyckeln och fick sin hustrus lugnande svar. Jag kommer strax, Henrik lilla, men först måste jag ju ta på mig något litet. Fru Fredman lade ner luren och så steg strax tanken på den nya namnplåten upp i hennes huvud. Det dugde ju inte att Henrik fick se den nu. Nej, det vore att förstöra en överraskning på julafton. Tillfället var inte så lämpligt just nu. Raskt fick hon fram skruvmejseln och så bort med den nya namnplåten och upp med den gamla igen. Ja, alltsammans var gjort på några minuter. Ty fru Fredman hade ju en viss vana i arbetet. Så kastade hon på sig en kappa. Hon sprang ner, öppnade för mannen som stod där blek och allvarlig och väntade utanför porten. Åh, så tråkigt Henrik att du glömt nyckeln, sa fru Fredman. Du som är så ordentlig. Ja, allt kan ju hända, sa Fredman. Så gingo det tysta uppför trapporna. En trappa, 2 trappor, 3 trappor. När de hunnit så långt tog Fredman sin hustrus arm för att kunna stå säkert om något hände. Så kastade han en blick mot dörren till vänster. Och se, där lyste den gamla kära vita emaljerade namnplåten. Lyste gott och välkomnande som den gjort alla de 6 åren. Tyst och stilla steg konsul Fredman in i sin våning och tyst och stilla gick han till sängs. Men han kunde inte sova. Han låg vaken och tänkte på nattens underbara sensationer. Så låg han en timme, tills han plötsligt reste sig, steg upp ur sängen och smög sig sakta ut i tamburen. Där öppnade han dörren och gick med bara fötterna ut i den kalla förstugan. Och där stod han tyst och såg på den gamla vita emaljskylten. Så strök han smeksamt över den med handen och viskade: du ska aldrig, aldrig komma bort mer. Hur det sedan gick med fru Fredmans julklapp är en helt annan historia.